Jag har besök av Michael Antonsen här nere i vår, i vår studio. Det är ju länge sedan du har spelat fotbollsmatch för FC København, men du är stadig en del av laget. Nu i assistenttränarrollen. Hur är det att, att, att träda över på den andra sidan av, av sidlinjen, och nu står jag på, att stå på med Ståles stol? Det är speciellt. Altså, som som spelare har man dagen rimligt nämnd för sig. Man, man tar till träning, man tränar och så tar du hem. Men uh, man lär sig ju hur det är nu när man står på andra sidan. Att det är så mycket som ligger bakom alltså en planerad träning och vad, vad du ska göra. och Hur många spelare du är, om någon har lite problem med några småting. Och, och så följer, problemen som kommer också. Visst, det är som i den perioden som vi är i nu, att det inte går så gott. Då kikar man ju mycket på detaljer och man ska analysera och man ska göra det hela. Självklart vill man, hur som helst, finna vad man kan göra alldeles för att få det att gå bättre. Och I min bok, även som spelare, så är det ju kun, alltså, hårt arbete som gäller. Och även om jag har tagit nu steget över till tränare så är det ju att jag prövar att hjälpa alla spelarna på den sättet som jag kan för att och få dem att prestera bättre på benen och också till träning så att vi kan få ihop det här hållet som vi vet att vi har. Men det, det är speciellt. Det var väl mest att skifta garderober först men och, och förr på tröjan, men det blir att man går från från en spelare i gänget till, till en lite mindre grupp med tränarna. Och man är inte riktigt med i, i hållet som man är. Men jag syns ändå att många av spelarna tar mig för att jag, att jag städväcker lite spelare i deras ögon också. Så att, om de har ett problem så kan de komma till mig rimligt hård istället för att man går till stål och snackar. Och det tror jag bara är positivt, att jag då kan ta det vidare till Ståhle och att man får, får styra på problemen direkt. Jag vet att det var en relativt snabb uh, beslutning Men var det också en ett beslutning att säga ja tack till att och vara assistent i resten av din kontraktperiod? Eh, det, alltså, ja, det var hördigt kan man nämna. Det var nästan över en weekend som jag fick spörsmålet och, och skulle ta en beslutning, Men eh, det var väl först att jag, jag sa att jag var nöjd till att tänka på det. Men sen så efter bara någon timme och hade snackat med familjen om det så förstod man. på ramlade ner som man säger på svenska. Så det är, att, vilken stor chans det är man får alltså, att, att få komma in i organisationen på tränarsidan i FCK. Det är, det är få förunnat och det är inte så många svenskar som har gått det från begynnelsen och sen då som för mig att uh, utan utbildning eller någonting gör det så, så var det bara. Uh, let's go! Men är det, är det en, en väg du har tänkt dig att fortsätta? Alltså den där tränarvägen? När... Från begynnelsen så var det icke någon väg jag hade tänkt mig, i själv. Men uh, det är kanske någon gång så tränger man en push och spörsmålet att vill du det här? för att du ska tänka efter själv att måske är det är en god idé. Men jag, jag, under slutningen av min äh, spelkarriär, visst man säger så, är jag nu, äh, så hade man ju börjat att tänka på vad man skulle göra. Men äh, jag hade inte äh, då kunnat svara att jag ville bli assistent. Hur fungerar samarbetet, tycker du? Altså, I i tränartider med Ståle Solbakken och Solbacken? Jo, men det, det är riktigt gott. Altså, jag har haft Ståle så pass många år också som tränare, så jag vet gott hur han fungerar och, och hans Tänk och, och tanka runt om hur du ska spela fotboll. Och eftersom jag varit så lång tid i FCK också så vet jag DNA att i FCK är att det, det ska hårt arbete till för att allting ska fungera. Och det är det vi arbetar på lige nu. Och jag vet ofta vad Ståhle kommer svara för jag spöar honom vissa spörsmål. Och då, det sparar oss båda tid att vissa ting är jag inte med att spara honom utan vissa spelare kommer till mig med spörsmål så kan jag svara dem direkt. Jag tror det också underlättar lite för Ståle i vart fall. Och jag visste, när jag lämnade FCK första gången för, för Italien så, så visste jag också att Stålet någon gång i framtiden hade velat att, antingen att jag kom tillbaka som spelare eller att vi skulle arbeta med varandra på annat sätt. Och nu går vi ur det. Har du så någon särskild uppgifter nu du selvfølgelig som tidigare som Är det så försvar du måste min energi på? Eller jo, självklart också i och med att vi har ett uh, nytt centerförsvar som vi, vi arbetar med lige nu också. Men uh, självklart så det är det taktiskt allting och det är stålet som håller i det. Men självklart, om de spör mig eller jag, jag ser någonting som de gör fel så försöker jag att rätta dem direkt och dem hur man ska göra det, och hur vi vill att de ska göra det. Uh, och sen, har väl nu detta året också fått lite extra fokus på set pieces. Så det blir det är en stor uppgåva. Alltså, för när man, när man spelar själv så står du där och du står där de berättar dig. Men eftersom man har den rutinen som man har och man har spelat så pass många år så, så har man mycket erfarenhet om små detaljer som man kanske inte tänker på om man inte har spelat fotboll själv. Det är också en, det är en vanskelig uppgift i övrigt, för det fungerar inte riktigt fungerar för FC København i, i Superligaen. Ger det så också något extra hår på, på tränarbröstet kan man säga i förhållande till det? Är I inte bara vinner och vinner och vinner som vi har gjort år tillbaka? Ja men förstås hade jag gärna vilja att vi bara skulle fortsätta vinna som vi alltid har gjort. Men, äh, ja, men det blir en test direkt. Självklart som, som du säger så så blir det att man äh, man kan inte tycka synd om någon annan utan det är bara, eller om sig själv, mitt enda sätt att få det att bli bättre och spela bättre är hårt arbete. Och det, det är det enda jag har gjort själv i hela min karriär och det enda jag kan säga till spelarna också. Och att vi arbetar hårt, varje dag, både till träning och till kamp. Och så är helt... När man kikar på kvaliteten och, och talangen vi har i hålet så, så ska det och kommer bli riktigt gott. Så ska det vara högre än äh, den där Forlevie placeringen. Lite bort från mästerskapet i, i 2017. Vi ska äh, lite närmare ja. ja. Jag vidare med, med Michael om lite andra ting. Hitta alla klippen här inne där du brukar se Unibet TV.